Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Vi börjar väl här. Idag är det lördag. Ja, det är sista dagen i september idag. Ja. Ja, tiden var fort. Så snart är det nyår. Kanske inte riktigt så fort, men ja. Och klockan är... Jag kikar på det också. Klockan är 09:28. Man är inte riktigt 9:30. Åh, det är drygt. Och det är som sagt för lördag. Jag har varit vaken sedan klockan var 10:08. Då vaknade jag till när jag tittade på klockan och konstaterade att jag har nog sovit färdigt nu. Jag tänker på det fanns en tid i mitt liv när ja, det var ju innan sjukhusängen då förstås. Min kära sjukhusäng. Så. Min kära sjukhusäng är allas lilla räddning. Eller min räddning. Så att jag sover ordentligt på natten. Ja. Som sagt var, idag när det här spelas in så är det lördag. Vi har fint väder ute. Men jag... som jag sa i... i den filmen som ni då ser på... ni ser den på... Men vad blir det då? På måndag så är det alltid lite stökigare kanske. När man, eller jag tycker att det är stökigare när jag ska göra en utomhusfilm. Även om jag som sagt bara gillar, jag tycker ju att det är lite viktigt med variation. Både för min egen skull och för er del. Men om man har någonting att säga eller någonting som man verkligen vill berätta, då kan det vara riktigt besvärligt med de där utomhusfilmerna. För även om jag inte har dålig kondition längre, så märker jag själv att det är svårt att prata, gå och hålla kamera och en krycka i handen samtidigt. Så kan det vara. Ja, nu står vi inne i sovrummet. Ja, dagen har ju knappt börjat än, förstås då. Men, det jag inte hann säga i, ja det var ju då igår, i fredags när jag spelade in måndagsfilmen. Det var ju hur den här veckan har varit. Alltså veckan innan jag skulle upp till AVO. Jag ska ta AVO också, men jag kan ju säga det. Vi kan ju faktiskt börja där. Ni vet ju att jag har... ja. Det här är ju min... första boken i bokserien, eller boksviten, Umeåsviten. Anita Ingens dotter. Det är jag som har skrivit den och jag väntar just nu på att 20 stycken böcker till ska komma upp från förlaget. Det vill säga, de har varit här uppe. De har varit här uppe, har de. Man kan inte tro det, men jo. När jag var uppe och hämtade de 10 som jag hade beställt.
Ja, alltså som jag trodde skulle vara 30. Och de hämtade jag, eller jag och två till, den 17 september som var söndagen. Jag fick sms:et den 14, så att så gick jag, eller åkte jag med Avo, Avo igen, ja, upp på eller på måndagen och frågade efter paket nummer två. Nu finns inget, fick jag till svar från det här utlämningsstället då. Nej, okej. Fast jag vet att det borde finnas, tänkte jag. Alltså 10. Det är skillnad på 10 och 30 stycken, om jag säger så. Det är lite tyngre med 30, tror jag. Och det brukar vara lite större också. Nej, men det är svårt att argumentera när man liksom inte riktigt vet. Man kan ju inte tvinga folk att gå ut och kolla på lagret liksom så. I alla fall. Ja, sen gick det en vecka och ja, drygt en vecka gick det. I tisdags eftermiddag, när jag hade kommit hem, då ringer Solhem, tror, och påpekar för mig att apropå det här med att spara saker. Därför att de frågade nämligen, eller han som ringde frågade nämligen om jag hade kvar, det är därför jag går in här, om jag hade kvar lådan eller lådorna från den förra omgången då. Jag har ju båda kvar i princip. Ekorren satt i granen, skulle skala kottar, ja ni vet, spara, spara typ. Jag vet inte riktigt varför man sparar sånt här, men ja. Det är sånt som händer. Ja, i alla fall. Så han fick mig att gå in i garderoben. Varför jag nu skulle göra det, han ville kolla serienumret tror jag eller någonting sånt. Så att det stämde med det de hade då där nere, antar jag. Och det visade sig då att det var ju rätt låda som jag hade fått upp och så vidare. Jag hade väl märkt ifall det var någon annans böcker jag hade fått. Eftersom det inte hade varit Anita Ingesdotter i dem. Ja. Men han lovade i alla fall, det här var i tisdags den 26. 26 september, ja. Och han lovade att de skulle skicka upp dem ganska per omgående. De som då hade hamnat nere i Malmö istället igen. Jaha, okej. Hej på dig också. Så att varför de hade hamnat i Malmö för fler än ett sms, det fick inte jag. Nej. Jag fick bara om de där, ja, det paketet som blev uthämtat, de där 10 då. Och sen fanns det ju inget mer, så att det är ju lite svårt att om någon säger till en att ja, men det finns inget mer, nej. Hur ska du argumentera för det? Vad har du att sätta emot den som står framför en dator och säger det finns inget mer? Även om man då kanske tycker att det borde finnas lite mer engagemang från den som man pratar med. Så, utan att kommentera det mer än så, men ja. Det är väldigt svårt att argumentera mot det, tycker jag. Så att, jag hade inget vettigt svar på det. Så att, nej. I alla fall. Ja, det här var ju tisdags. Det var för övrigt samma dag som jag på morgon fick ändra min väg till EP. Ja, fick jag göra. Därför att hallå. Jo, jag fick ändra min väg till EP därför att jag har en väldigt stor respekt för fordon som står mitt i vägen.
Oavsett vad det är för fordon så jag kan säga att jag gillar inte dem. Nej, jag gillar inte fordon som står i vägen. Jag tycker inte om det överhuvudtaget. I alla fall, och det här fordonet stod definitivt i vägen, enligt mig. Mm. Och det stod mitt på Stockholmsvägen, och det är en smal väg. Bredvid där går, bredvid finns en, ja den har ni ju sett den vägen. Bredvid är en bilväg och inte ett övergångsställe så långt ögat når. Och på andra sidan, eller ja, precis intill bredvid på höger sida då, när man går mot EP, ja, mot EP-hållet, då är det en stor skog. Mm. Så jag blev tvärstående i, ja, inte mer än en halv minut, för att när jag är utomhus så kan jag inte stå still. Nej. Stöpdjuret i mig säger att det är, jag höll på att säga, man kan bli överfallen. Mm. Så jag stod bara still i en halv minut innan jag fattade beslutet. Och det slutade med att jag rände upp i skogen. Med två kryckor, och det var brantare än vad jag kom ihåg att det skulle vara där uppe, om jag säger så. Och sen gick jag så kallat, ni som, de som bor i Enköping, så kommer förmodligen att veta vad jag säger när jag säger Åsastugan. Brukar inte gå i den skogen överhuvudtaget, men förstod åt vilket håll jag skulle gå, om jag säger så. Så det som skulle ha tagit 27 minuter den morgonen tog minst 37-40 minuter. Jag var inte nöjd. Men i alla fall, så sen på hemvägen den morgonen, eller den eftermiddagen, samma dag som Sollentro ringde om de här böckerna då. Då tog jag tillbaka min gamla väg, linbanevägen, som jag fick ju en kommentar en gång i tiden, faktiskt i vintras. En väldigt konstig väg att gå till EP. Var det någon som kläckte ur sig? Jag föredrar när folk är tysta bara. Jag föredrar när folk bara knip tyst. Alltså, hallå. Det är inte en så konstig väg när EP ligger borta på Dr. Westerlunds gata, om jag säger så. Mm. Också en sån där kommentar som stannar kvar och som gör att jag fortfarande är lite småsur tydligen. Mm. Jag gillar inte dum kommentarer. Jag gillar inte kommentarer överhuvudtaget. Alltså, eftersom jag själv inte kommenterar vad folk gör, tycker, tänker, säger, gör och så vidare, så föredrar jag om personer i... Alltså, du behöver inte kommentera vad jag gör eller hur jag gör saker. Bara det fungerar för mig. Och om det inte är ditt sätt, ja, stackars dig då. Ja, nu kom vi från ämnet, men ja. I alla fall, jag gick den vägen, och med tanke på det, delvis på grund av alla dessa jävla, på ren svenska, byggnationer i den här stan. Samtidigt som de håller på med den där stadsgruppen som jag fullständigt skiter i. Torget ska tydligen bli en samlingsplats. Ja, jo, har det ni. Jag har ingen anledning att springa runt på torget och umgås med folk, liksom så. Mm. Ja, det är min åsikt. Stick i stäv med alla andra som vanligt. Jag gör aldrig som folk tycker att jag borde. Jag tycker aldrig som alla andra heller. Väldigt sällan jag tycker som alla andra. Vägrar. Faktiskt. En ren principsak. Nej, kanske inte. I alla fall, jag är lite på hugget idag tydligen. Ja. Det räckte väl, det var väl därför, det var väl för att jag blev, minnet väcktes upp av den där kommentaren om att det är så långt konstig väg till EP. Typ så, va.
jättelång och konstig väg till EP. Men det är den vägen jag förmodligen kommer att ta framöver ett tag, eftersom dessa byggnationer är i vägen ständigt och jämnt. Fruktansvärt irriterande. Mm. Och jag tänkte inte kliva raka spåret och leka bergsbestigare rakt upp i skogen varje dag, om jag säger så. Så. I alla fall. För att komma till saken. Hur gick det då hos Avo i fredags? Jo, det gick jättebra hos Avo. Jag skulle ju då lämna av en bok till Marissa, som jag pratade om i måndags. Ja, en av de här, eller ja. Den boken som hon fick hade faktiskt legat i min väska i, ja, 10 dagar tror jag. Hade den bidat sin tid. 10-11 dagar faktiskt. Hade den bidat sin tid där i väntan på att få träffa sin mottagare. Så jag... ja. Jag... vi, som sagt var, efter att jag hade lagt ner kameran utanför av oss skulle jag säga, så ringde jag in så att jag kom in till koordinatorn. Och som kom och mötte upp och hej och hå. Och det är någonting med deras lokaler. Alltså jag blir trygg. Så fort jag sticker in huvudet på Avo så blir jag trygg. Det är chans som att komma hem. Mm. Det känns som att man är på rätt ställe då. Liksom så. Mm. Det är alltid min känsla. Varje gång jag träffar dem. Och nu var det som sagt var ett tag sedan jag var inne på Avo. Alltså folket kom ju, de som ska hjälpa mig kom ju hit. Så, men nu skulle jag ju som sagt bara träffa Marissa och ja, ni såg ju vart Avo ligger och så vidare. Så jag tyckte väl att det var helt i sin ordning att jag gick dit och så hade vi ett bra samtal, hon och jag. Ihop med en annan person som också kom och hälsa på. Som en gång var en av mina faktiskt, hon var en av två första, de två första personerna som var mina hjälpare. Mm. Har ett förnamn på L, har hon. Mm. Så mycket kan vi avslöja. Mm. Jag påpekar att hon och jag och M. Mm. Den andra personen som då har slutat på Avo sedan ett år tillbaka drygt. Mm. Vi har sagt att vi ska ut och fika någon vacker dag. Mm, det har vi sagt i över ett år nu. Så jag påpekade för henne, så du, liksom, hapsan. Så hade vi en liten diskussion om det. Mm. Och sen så fick jag träffa en nyanställd person som av det äldre gardet kan man väl säga. Alltså typ så, mm. Äldre och äldre, men ja. Hon är kanske äldre, jag vet inte. Mm. Bind inte mig i ålder på folket. Nej, men i alla fall. Hon har ett namn på K och hon har fått en titel som servicevärdinna. Och jag kan inte låta bli att hoppas att hon är en av dem som... eller ja, blir den som kanske kommer att bli den som blir lite fast hos mig i och med. För jag tycker personligen att det är mycket lättare att planera från gång till gång om jag verkligen vet vem det är som ska komma. Det blir lite lättare att planera dagen då, känner jag. För att om man inte riktigt vet vem det är som ska komma så kan i alla fall jag känna att, ja just det, nu måste jag jobba upp huvudet här. För att jag måste förklara det här och det här och det här och det här.
Och så känns det som att man upprepar sig som en annan papegoja hela tiden. Och det kan ju vara rätt frustrerande om man ska vara riktigt ärlig. Vi hade ett bra samtal, hon och jag också. Så vi får väl se ifall om det blir hon då som får hjälpa till. Eller blir min... Bli nästa person, eller jag. Jag har ju flera som jag har nämnt till Marissa och som de vet om. Som jag trivs med, som jag inte har några problem med att det, om det är någon av dem som kommer. Men jag kan tycka, jag som ska vara så flexibel, ändå tycker att det är rätt skönt om jag vet vem det är som ringer på dörren eller som öppnar låset, för det beror på vem det är som kommer, om de öppnar låset direkt eller om de ringer på dörren först. Det är alltid väldigt spännande. Det vet man aldrig från gång till gång heller. Man märker direkt om det är någon som är ny, för att oftast öppnar de dörren med nyckeln, eller rättare sagt med telefonen då. Så att ja, det var lite sånt vi pratade om i fredags. Och jag skojade med Marissa och så sa jag det, jaha. Ni får faktiskt ta och skaffa ett äldreboende snart, så att jag vet var jag ska flytta in när det börjar bli dags. Då frågade hon för vilken ekonomi då, det jag förstår vad hon menar. Vi hade en diskussion om det också nämligen. Jag skojade och sa det, jag kommer där med min sjukhussäng bakom mig som en sån där. Jag drar den med mig så kommer jag sen. Det hade hon väldigt roligt åt. Alltid kul att kunna glädja folk. Nej, så gick det till i fredags. Den här filmen tror jag att ni får på onsdag. Idag är det lördag som sagt var. Jag tror att ni kan räkna ut vad jag ska göra idag. Städa, tvätta. Nej, tvätta ska vi göra på måndag. Men jag ska... dammsuga, juhu, jättekul. Dammsuga och fixa och ha mig, ni vet. Så det är väl ungefär vad som står på schemat, tror jag. Det är planen. Men jag ville berätta lite grann vad som händer och sker. Kan ni höra lite grann? Det går fort när min hjärna tänker ibland, vilket ni hörde på ett ställe. Och det kan ju vara saker som hände för jättelänge sedan som jag ändå kommer ihåg. Och så kommenterar jag det. Och så talar jag om vad jag tycker om det också, det hörde ni. Men jag är inte så elak som jag ser ut, utan jag bara säger vad jag tänker. Och ibland glömmer jag även att jag har en kamera i handen när jag gör det. Nej, men så är läget, hörni. Men tills vi hörs igen på olika sätt, så får ni ha det så jättebra. Och jag passar på igen att välkomna alla er som kommer nya eller har kommit nya på kort tid. Hoppas att ni kommer att trivas och hitta det ni gillar och hitta det ni söker efter på min kanal. Jag har ingen aning. Men jättevälkomna ska ni vara och ha det så bra tills vi hörs igen. Sköt om mig så länge. Hej då!